Inquax Networks som gör systemlösningar för telekom- och fiberoperatörer med gigabithastighet har släppt sin rapport för det tredje kvartalet 2022. Och med mig för att prata om siffror och aktiviteter har jag vd Jörgen Ekengren. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ja, ni redovisar ett rörelseresultat på minus 7,7 miljoner mot minus 3,7 föregående år och minskar omsättningen till 1,5 miljoner mot förra årets 7,6 miljoner. Hur kommenterar du de här siffrorna? Ja, självfallet hade vi önskat en jämnare utveckling i vår försäljning över tid. Nu hänger det här ihop med att vår största kund har planerat om eller förändrat sitt sätt att beställa av oss, vilket också är ett resultat av en diskussion som vi har haft. Och det innebar då att försäljningen under det här kvartalet blev betydligt mindre. I gengäld har vi tagit in nu en stor order som vi kommer att kunna börja leverera på. Så att det är, jag skulle säga att det är en periodiseringsaspekt då på det här. Det kan man säga, och vi ska komma in på den affären lite senare här. Men bruttomarginalen har förbättrats under det tredje kvartalet till 57% mot 55% tidigare. Det är ju något av en prestation kan man säga i de här tiderna med prisökningar. Hur har ni fått det? Samtidigt, alltså, vi har ju gjort våra bett tidigare då på materialinköp och det här reflekterar ju då att vi fortfarande har en prisbild som är lite historisk då, om man säger så. Mm. Så att, och sen beror det ju också på hur mycket vi kan sälja av de här till exempel service- och maintenance-kontrakten i varje period. Och det är klart att när vi säljer mer av dem så får vi också en bättre marginal då, eftersom det inte involverar någon hårdvara så att säga. Just det. Om vi tittar då i periodens utgång så uppgick kassan till 1,5 miljoner. Ni har nu aviserat en emission som ska uppgå till 50 miljoner samt en övertilldelningsemission om 15 miljoner, så sammanlagt 65 då potentiellt. Hur kommer det här att fungera? Alltså rent tekniskt så är konstruktionen att det är en företrädesemission i botten och den är så gott som till 100% garanterad då genom åtagande från befintliga huvudägare. Mm. På toppen av det här så ligger det då en övertilldelningsoption som är vikt för en specifik investerare som heter Svenska Defense, svensk investerare. Som då har haft ett mindre innehav tidigare men nu också har visat ett stort intresse då för bolaget och har då är beredd att ta en större stake helt enkelt då. Och det här är ju någonting som är väldigt positivt för oss då, att vi kan få ett sådant förtroende från också lite större investerare nu och det gör ju då att tillsammans med de befintliga stora ägarna så får vi ju ytterligare uthållighet för framtiden. Nu är ju helt klart målet att vi ska generera vårt eget cashflow och speciellt nu med en större order i ryggen så ska vi ju ha goda förutsättningar att ta oss till ett annat läge. Ditt svar väl egentligen också på frågan, har det varit ett stort intresse för emissionen? Ja, nu har vi ju inte inlett emissionsperioden. Men det är garanterat till 100%, eller 99 tror jag det var, om jag läste rätt. Ja. Nej, jag kan bara konstatera att vi har då ett fortsatt stort intresse och uthållighet från de investerare som nu har varit med ett tag. Ja. Och de fortsätter att tro på bolaget. Yes. Och pengarna, hur kommer ni att använda dem då? I hög grad så handlar det ju om att finansiera den här expansionen och finansiera det ökade rörelsekapitalet då som det här involverar. Så det är ju en stor del. Sen finns det naturligtvis som en del i det här också marknadsinvesteringar och att ytterligare förstärka våra aktiviteter inom sälj för att vinna fler operatörer. Och vi börjar ju nu få
bättre och bättre så att säga, momentum i det här intresset tycker jag. Och med den här orden också så kan vi säga att även om vi inte så att säga explicit marknadsför oss på någon annans varumärke så blir det i alla fall känt i branschen så att säga då, att vi har en bra relation med den här operatören, och det är ju stark brand då, som sagt. Så att, ja. Vi kan väl ta den diskussionen om den affären då. Mm. Det var ju innevarande kvartal nu då, så presenterar ni då att ni har fått den här stororden från det ramavtal som skrevs 2021. Mm. Ordern uppgår nu till 3,1 miljoner US-dollar. Mm. Motsvarande då 34,7 svenska, miljoner svenska kronor. Kan du ge oss bakgrunden lite och berätta om innehållet då i den här affären? Ja, det är ju leveranser av vårat in-extend-system. Och kunden har då byggt upp nu en god erfarenhet av vårat system. Man fortsätter att rulla ut på fler ställen och addera mer abonnenter över tid. Och att vi nu har kommit till den här lite större ordern då, det är ju en tydlig indikation då på att man har ett förtroende och avser att använda vårt system för vidare utrullning i framtiden. En annan bakgrund då till att vi nu får en lite större order, det är ju också en diskussion om tillgänglighet av komponenter. Och som det ser ut idag fortfarande så jobbar vi med en väldigt lång planeringshorisont, eftersom ledtider på komponenter har först på grund av pandemin och sen kanske också på grund av Ukraina och så vidare då, kreerat en situation som gör att den här planeringshorisonten är utmanande. Och vill man då säkerställa att det finns tillgänglighet på hårdvara så bör man vara ute i tid. Och det är väl så här, en annan förklaring då. Mm. Men om man ska ta den här affären då och diskutera igenom den, så var det innevarande kvartal nu då som ni fick den här stora orden från ramavtalet som skrevs 2021. Och nu uppgår ordern då till 3,1 miljoner dollar, motsvarande 34,7 miljoner SEK. Kan du ge oss liksom lite bakgrund av den här och vad omfattar den här affären för någonting? Operatören är ju aktiv i många storstadsområden, primärt storstadsområden i USA, och har också nyligen här annonserat ytterligare expansion in till i nya områden. Och vi finns numera representerade i och installerade då, så att säga, på majoriteten av alla de här marknaderna. Och tittar man då på den abonnentbas som är tillgänglig, så kan man väl konstatera att det finns fortfarande en mycket, mycket stor potential för våran lösning. För att vi ligger fortfarande på en relativt låg nivå om du jämför med den så här, totala potentialen för hos leverantören. Eller operatören, ska jag säga. Innebär det här att vi kan vänta oss fler order i den här storleken från den här operatören? Ja, alltså, vi jobbar ju stenhårt självfallet då på att växa den här affären. Och jag kan inte säga exakt, men jag kan bara konstatera att det finns en potential för fortsatt tillväxt. Och vi avser ju att ta vår andel av den för vår affär då, helt enkelt. Så att, ja. Hur är intresset från andra liknande aktörer? Jag tycker på senare tid så har det ökat. Vi får fler spontana förfrågningar från operatörer då, liknande de vi jobbar med. Och jag tror också då att i den här branschen så följer man varandra väldigt noggrant. Och jag tror den här ordern också kommer att innebära att vi får ett ökat intresse också från andra operatörer. Mm. På produktsidan då så har ni nyligen lanserat också en ny produkt för hemmanätverk. Mm. Kan du berätta lite om den? Det är en produkt som bygger på samma plattform som den accesslösning som vi primärt har utvecklat. Vi avser att sälja den i operatörskanaler, och vi har också tagit, som vi annonserade
tidigare en första order på just den här produkten. Och det var då faktiskt från den här som vi kallar Tier 1-operatören som vi också parallellt nu fortsätter att diskutera accesslösningen med. Båda de här affärerna har en stor potential. Sen är det klart att applikationer för hemmanätverk, det är mindre avancerade produkter, främst i mjukvaran. Så att det är fler spelare som är aktiva där och det är en högre konkurrens. Men jag ser att vi har bra samordningsfördelar mot access, där vi faktiskt då kan öka till exempel våra inköpsvolymer av chipset, andra komponenter, och göra oss mer relevanta på marknaden. Så det kan få positiva effekter då, räknar jag med, också för den andra delen av portföljen. Så att den är intressant för oss, och men vi avser ju inte så att säga gå ut i nya kanaler, utan vi håller oss till den här operatörsmarknaden. Så vi vill försöka uppnå en samordningsfördel så långt det går, både i om man säger backend och fronten. Men är affärsmodellen så då att Tier 1-operatören eller andra operatörer då kan bundla in den här hårdvaran till konsument, så ni säljer den bara vidare till operatören, de tar den med till konsumenten? Alltså de säljer den i sin tur i lite olika kanaler, för de är ofta så stora då, så att de har olika delar av operatören jobbar med olika produktportföljer. Men... Ja, jag förstår. Då var det allt jag hade för idag. Stort lycka till med emission och försäljning och allt annat. Tack så mycket. Tack för att du kom. Tackar.